Hej och välkommen till Going Bananas. Idag håller vi på och grillar och kockar lite grann. Och det där är Stora Djurlången. Och vi är just nu i Örebro län. Och en bit längre borta ligger Dalarna. Och någonstans här framför oss finns Hanna. Men jag vet inte var. Någonstans här inne på upptäcksfärd. Idag kände vi att vi bara behövde komma bort från lägenheten. Nu hörde jag Hanna där nere. Vi ska se om vi kan förstora scenen. Där är hon. Där. Så hon hade inte försvunnit. Hon är ute på äventyr. Jag är här. Ja. Bra! Men förutom att det här är våran bröllopsdag så är det den sista dagen som jag jobbar på Star. För den här gången. Och sen är det också min sista semesterdag. Så att det är mycket som händer idag. Så vi kände att vi var tvungna bara att gå ut från den där lägenheten och inte sitta fast där hemma. Och nej, för er som undrar så jag kommer inte vara arbetslös imorgon. Imorgon påbörjar min anställning som musiklärare i Hallstahammar istället.